Torarna Fredheim, jag kan tyvärr inte ge dig samma utomhusstudio som Mylikato tidigare här under resan bland palmerna. Det både regnar och blåser här ute, men vi är i konferensrummet ändå. Hur känns det nu att läget snart är över? Jo, nu längtar vi hem. Det har varit ett fantastiskt läge, men nu längtar vi hem allihopa. Men utvärdering av läget känns oerhört positivt. Vi har fått med det vi ville och vi har fått ut det vi ville, så att jag är väldigt nöjd. Anfallsbiten var ju någonting du pratade med mig om tidigare, att det var väldigt viktigt här baserat på de träningsmatcherna vi har spelat innan. Hur har det gått med den biten? Det har gått bra på det sättet att vi har fått träna på det vi ville. Men vi har också haft skador. Vi fick en skada tidigt på Chelsea. My har en överansträngning nu. Vi har redan innan Nicole och Lovisa borta. Mini är också skadad innan vi åker. Så många anfallsspelare borta, vilket gör att andra spelare fått träna i de positionerna, vilket kan vara bra, men det är inte de som kommer spela där sen. Så att alla vet hur vi ska röra oss och vi ska jobba, men vi har inte fått nöt med de spelarna som vi verkligen vill i de positionerna. Så att på så vis har det inte varit bra, men alla vet nu vad vi vill i anfallsspel. Det har inte bara varit fotboll här, en hel del teambuilding med tävlingar och att tjejerna har gått omkring här på stan och slappat i poolen. För de nya tjejerna, känns det som att de har kommit in i gemenskapen här? Ja, det tycker jag. Inte bara teambildningsövningarna, vi har ofta också individuella samtal. Men i stora hela, bara att vi är tillsammans från klockan 8 på morgonen till klockan 9 på kvällen. Det är en lång dag tillsammans. Det är mycket mingel i sofforna, i diskussioner. Så att ja, det är klart att alla är trötta och längtar hem. För vi är tillsammans 13 timmar om dagen. Så att det är klart att det är relativt tufft. Med dubbelpass och är det enkelpass så är det mycket teori eller individuella samtal. Så det är långa dagar. Det är en träningsmatch kvar nu, innan det är dags för premiär. Hur känns det? Ja, både och med tanke på skadeläget. Men tittar man till hur vi har presterat matcherna, då har ju ändå många varit borta. Så är det ändå positivt. Tittar man till hur vi är vältränade just nu mot förra året, så är det en stor skillnad. Och det var det vi ville se när vi startade upp det här, att redan i december träningen egentligen, att det skulle vara en förbättring, avsevärd förbättring, och det ser jag redan nu. För det blir tufft, det blir 17 matcher under våren, så att ja, då är det viktigt att vara förberedd med bra fysik. Overall, hur nöjd är du med läget? Ja, det, förutom skadorna som drar ner det, så är det en 8 då. Hade vi haft friska spelare så hade det varit en 10 definitivt. Hotell är perfekt. Fullt gym med kall och varmbad. Planerna är perfekta. Så att korta resor till planerna. Nej, men det var maten perfekt. Så att det finns ingen att klaga på här. Tack så mycket. Tack.